3-0 till Moin. Kunde inte rekorda allting. Måste köra full HD. Får köra härifrån. Regnar som fan ute för ni undrar varför det låter som om någon håller på att pinka på sin action. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Round two. Fight. Det är fan tror jag det. Fanns den här telefonlinjen. Lätt hänt. Jävligt sexigt, Wes. Jävligt sexigt. Var det den du hade övat eller? Ja. Shit, det måste ha varit 160 damage. Så inte låta han tagga någon. Final round. Fight. Wow. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Yeah, buddy. Ball touch. Wow. Det är som det var här. Round two. Fight. Den är safe. Ja, det ska nog inte vara här. Jag måste börja låga vid väggen, Wes. Stampa. Ja, som en liten svenska. Inte han själv. Vad fan var det, Morin? Nej. Låg.
inte var fredag. Jag tog undrade när den skulle komma. Det är ju fan online tactics 101 nu. Fan, det är precis allt i gården hans. Ja. That pressure. Roar. Get off my turf. No, Nazi Jack. Jag kan bomba sig down. Vad är nästan? Får de inte skriva sig på. Yes, flow up 101 then. Nej. Oh, kan vara. Don't fuck it up. Fuck that. Oh. Fan, det tog mycket för att vara någon annan. Nice. Mål. Mål. Vad var den? Nice! Mål. Wow. Jävlar, vad hände där? Fucking 3D som vi säger i Skåne. Tack. Why you not there? Jag hade dött direkt ändå, men det är Nej, Tiger, kom in med baket! Det var Kristi som var inne. Ja. Men Steve hade halva HP kvar. Och Ray också. Tror du menade Kristi spaket? Är det 5 nu? Ja, 5-0 till Moen. Det kommer bli världens närmaste 47-set. Ja. Det är som vi gjorde för mina batterier. Inga problem. Aj. Nej, men det är... Jag försökte också spela Steve och sånt i DR. Man förlorar så jävla mycket på att det inte var clutch. För man inte spelar jättemycket vissa gubbar. Bättre spel Lars. Easy nu. Fan, du har börjat spela den skitmycket med. Det är svårt från den här sidan som är svårt. Så jag vet inte, det känns... Är det säkert att det är typ för att Chris är shy? Ja, det är för det är enklare mot Steve. Eller när jag gick in sina själv. Eller samma... Förlåt. Jag älskar den nu. Där, varför gör du bakjättar honom? Han kommer till slå. Boom. Yeah, buddy. Oj. Var det tech-catch eller något sånt på igen? Ja, jag vill sätta om det. Det kändes bara som det skulle komma in garanterat. Undrar vad som är för att du hade gjort baseballslinen. Ja, för det kunde. Det blir så jävla svårt att bedöma om det är på väg råtag ut ifall de kommer bli död. Ja, ska det bli clean sweep. Men nu får du vända, för du får vända jävligt snabbt. Börja med att ta en open stage, för du får göra ännu damage på open stage och inte här. Sen skulle jag börja med stil, sen skulle jag pumpa baket på när man slår mäkta där till. Och sen så gör nerbak 3 tror vi i väggen på honom. Men då kör han mannen. Nej, nästa vecka kan vi göra på lördag. Lördag? Vad är det då? Tävlar upp det. Get ready for the next battle. Ah, så jag då...
Vadå, ska du bort då? Och så? Nej, vi gillar inte att köra money-matcher så jag vill lova något till det sista. Men jag säger att du... Ja men vadå, du bara ljuger till din tjej, vad det är på. Men det- Bara klädd. Men vad är det vi kör? Hur mycket är det då? 50 väl? Ja, okej. Ja, Orkar den banan. Den är minst... Fan, den är rätt. Nej, den... Eller i alla fall kommer den funka på... Ja. en motor nu. Shit, jag märker inte ens att du körde World Cup. Ja, inte jag heller. Det är bara... Då har jag gett upp. Grejen är att i matcherna du körde innan, det var din stil som gjorde den mesta worken. Ja, jag vet. Men det blir för mycket att Men, tänka på nu. Ja, men du får fel combos så det går Precis. klart. Men det du borde gjort, tycker jag verkligen då, börja med stil istället för att börja med kusten. Wow. Yeah, buddy. Wow. Fast jag är dumt att man visar bilder där som är... Shit, Den har jag inte sett på så that jävla range. länge. Favoriten med det. Men inte, alltså man kan delera den så mycket att det är bara så. Ja, men jag tror man kan hjälpa Sidewalken om man satt man... Eftersom jag inte counter utan mellan. Ja, så mycket körningar det kanske. Var det inte Adnan som alltid började med... Nej, vad fan. Det var Gmore. Började med ner 1+2 ronder och träffade Adnan. Kommer du ihåg den gången? Så Adnan blev skitlack. Han bara varje runda så började med ner, i TKC. Ner 1+2. Var feta. Så träffade han alltid Adnan av någon anledning. Jag har aldrig träffat Gmore. Jag har aldrig sett honom. Nej, han gjorde det. Han träffade honom skitofta. Jag vet inte varför han trackade i T6 eller något. Eller det var där man alltid började med att göra high. Bra konvertering. Ja, Fuck me. det var tight, men Moin vann 7-0. Fan, fort jag har fått så. Vad fan heter det? Moin, hur känns det? Moin och jag ska ha money match nästa lördag också. Så det blir fan, du är unstoppable just nu. Det är bara njuta.